Att ta emot frälsning av Dr. Noel Woodruff, president av Kongress WBN. Låt oss börja vår resa från början. Början på vår katastrof. Alla vet att mänskligheten är i allvarliga problem. Världen är i trubbel. Världen är fylld av tumult. Fylld av smärta och grymhet och problem runt omkring oss. Du ser i nyheterna, jag tror att varenda människa på jorden idag är medveten om att vi som civilisation, som ett folk, som art, har stora problem. Och det verkar inte finnas någon lösning på kriser som omger oss. Allt detta startade från början. Så låt oss gå tillbaka till början av vår katastrof. Nå, i början av berättelsen skapade Gud människan, och hans ursprungliga plan var att vi skulle vara till hans avbild och vara precis som han. Att dela Guds natur och karaktär. I Moseboken 1 och vers 26 läser vi från King James. Då sa Gud, detta är i första Moseboken kapitel 1, precis i början. Gud sa, vi ska göra människor till vår avbild, lika oss. De ska härska över havets fiskar, himmelens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud gjorde människan i avsikten att människan ska ha herrevärde, alltså regera. Den människan skulle härska, regera. Människan skulle styra över vad som Gud skapade på jorden. Gud placerade människan på en plats som heter Eden och gav honom befallning om vad som han fick göra och vad han som inte fick att göra. Detta är väldigt viktigt, för vi är tillbaka i början av hur människan kom till när Gud skapade människan. Och vad vi upptäcker här är att som en del av skapelsens korrekthet finns vissa gränser. Det finns gränser. Allt detta var kärnan i vad människan var. Människan skulle leva inom vissa erkända gränser. Gud berättade för honom vad han fick göra och berättade vad han inte fick göra. Han kunde äta från alla frukt från träden förutom en. Ett speciellt träd som han fick absolut inte röra eller äta från. Mannen Adam och hans hustru Eva, de lydde inte Gud. De bröt kommandot och stöttade sig själv och hela hans omgivning i mörker och katastrof. Människan bröt gränsen. Vad en berättelsen är, vad en trädet är, vilken frukt var, principen är att människan bröt den gräns som Gud satte på honom, på människan, för sitt eget bästa. Det gränssystem som var en väsentlig del av skapelsens order och som krossades. Gränserna sattes på plats för att skilja ljus från mörker, för att skilja order från oordning, för att skilja gott och ont. Det var det som gränserna var till för. Gränserna sattes för att hålla människan säker, för att se till att vi kunde leva i säkerhet och i ordning alla våra dagar i vårt liv. Människan krossade gränserna. Och straffet för olydnad var mycket snabbt och mycket hårt. Vi ser det i första Moseboken, den första boken i Bibeln, kapitel 3 och vers 16-19. Låt oss läsa det. Det här är första Moseboken 3, 16-19. Gud talar efter att människan har överträtt eller brutit gränserna. Människan har syndat inför Gud. Till kvinnan sa Gud, jag ska göra dina smärtor i barnfödandet mycket svåra.
Med smärtsamt arbete kommer du att föda barn. Hur en kvinna födde barn för hade jag ingen aning om vad Guds plan var. Men detta var en del av straffet för att krossa gränserna och inte lida Gud. Jag kommer att göra dina smärtor vid förlossningen mycket svåra. Med smärtsamt arbete kommer du att föda barn. Din önskan kommer att vara för din man. Han kommer att härska över dig. Till Adam sa han, eftersom du lyssnade på din hustru och åt frukt från trädet som jag befallde dig om att du inte ska äta från, förbannad är marken på grund av dig. Förbannad är marken på grund av dig. Och genom smärtsam slit betyder hårt arbete. Du kommer att äta mat från det alla dagar i ditt liv. Det kommer att producera törne och tislar för dig. Du kommer att äta fältets växter. Vers 19. Genom svetten i din panna kommer du att äta din mat tills du återvänder till marken. Eftersom du från den togs, för du är jord och till jord kommer du att återvända. Detta uttalande där för in döden i mänskligheten. Döden och överfall. Du togs från jord. Jag skapade dig från jordens råa element och du kommer att dö och återvända till jord. Och det är sant. När en människa dör och sätts in i marken förvandlas det direkt tillbaka till stoft eller till jord. För att från jord är du och till jord ska du återvända. Så kommer döden in. Straffet för olydnad är mycket hårt. Så, vad vi ser här för vår katastrof. Först och främst finns det en smärtan ankomst till detta liv, till tid och odödligheten, en smärtsam ankomst. För det andra finns det en konflikt mellan könerna som exploderade i jorden. Den konflikten mellan man och kvinna, konflikten mellan könerna exploderade på jorden. Till och med vår fysiska miljö blev förbannad. Du vet en faktum att om du bara lämnar en bit av mark kommer ogräs att växa på den. Du kommer aldrig reflexmässigt att se grödor som kan mata dig att komma automatiskt växa ut från jorden. Ogräs kommer att växa. Du behöver kontrollera ogräs. Du behöver gödsla grödor. Du måste få marken att föra fram det som är fördelaktigt för dig. Den fysiska miljön är förbannad. Slit och arbete blev människans del. Du måste jobba, du måste svettas, du måste bli utmattad. Du måste gå ut och frustration av dagliga slit och arbete för att leva. Den fysiska döden tar över människan och har kommit att återvända till jord från vilket han kom. Eftersom tiden kommer att besegra varje människa. Det spelar ingen roll vad du gör. Ju äldre du blir, desto svagare blir du. Och i slutändan kommer tiden att besegra dig. För vi kommer alla att dö. Nära gemenskapen och relation mellan Gud och människan har brutits. Detta är katastrofen som mänskligheten har fallit in i. Och ut ur denna katastrof producerar alla smärta på jorden. All krig, all grymhet, all övergrepp, all negativitet som vi hör varje dag produceras av det faktum att människan inte lydde vad Gud sa till honom att göra. Källan till all denna katastrof och den som förorenar människans hjärta är en mäktig ande som heter Satan. Satan är den som kommer in i lustgården och bedrog människan. Ordet Satan betyder motståndaren, den som motsätter sig allt som Gud vill upprätta. Satan bedrar och därför människan att göra uppror mot Guds befallning. Han lovar skönhet när det i själva verket finns fulhet. Han säger att saker och ting kommer att bli bra när människan i själva verket genom sin handling förstör sig själv. Samma principer finns fortfarande på jorden idag. Samma principer för bedrägeri, falska löften, människor som letar efter något som de aldrig kommer att uppnå. Och i slutet på allt är fulhet, smärta och förlust. Samma princip finns på jorden idag. Låt oss prata om den negativa andliga miljön som vi befinner oss i.
Den stora olydnaden i Edens lustgård får en mörk negativ andlig miljö att komma in i framkanten på två områden. Något händer när människan inte lydde Gud, och vi ser tillbaka i Moseboken 1. Första Moseboken, i skapelsens tidiga dagar. Två saker som kom i framkanten och fortfarande ligger i framkanten av allt människolidnad idag. Och det första är inre korruption i människans hjärta. Hjärtat, vilket betyder människans inre struktur i hans tankar, i hans känslor, i hans motivationer. Hjärtat i den mänskliga erfarenhet. Den inre korruptionen i människans hjärta. Detta är Markus 7, vers 21-23. Detta är vad Bibeln säger i vers 21. Inifrån, ifrån människohjärtan, kommer ju onda tankar. Och sen ger han en lista av sexuell omoral, stöld, mord, otrohet i äktenskapet, egoism, ondska, bedrägeri, lidelighet, avund, förtal, högfärd och allt annat oförstånd. Allt detta onda kommer inifrån, och det är det som gör människan oren. Orening innebär att det som kommer inifrån, från ens persons miljö, att ruttna och producera felaktiga handlingar som de sen begår. Så från hjärtat kommer orenhet. Ur en persons hjärta kommer onda tankar, sexual moral, stöld, mord, äktenskapsavbrott, girighet, ondska, bedrägeri. Allt vad vi ser idag på jorden kommer från människans hjärta. Och det var det som hände när människan ursprungligen inte lydde Gud. Det fanns en inre korruption i hjärtat. Så det finns korruption från insidan till utsidan. För det andra, är det andra som vi ser som orsakade en negativ andlig miljö, är att olydnaden orsakade uppkomsten och bemyndigheten av en ond system av andliga guvernörer över jorden. Ett system av andliga guvernörer över jorden. Den stora olydnaden i Edens lustgård fick en mörk negativ andlig miljö att ha makt att handla på jorden och att orsaka lidande och mörker i människornas liv. Ingen kan se det. Detta är de osynliga dimensionerna av mänskliga livet. Men i de osynliga dimensionerna av människans liv finns det mörker andliga guvernörer som har släppts loss genom mänsklig olydnad och som nu orsakar lidande och mörker i människors liv. De skapar krig, de skapar hunger, de skapar hungersnöd, de skapar sjukdomar, de skapar de problem som människan står inför på jorden. Titta på den här skriften i Efesierbrevet 2:1-2. Vi hoppar bara in i detta för att leta efter en princip. När det gäller dig, säger författaren, ni var döda i era överträdelser och synder då ni levde på den nuvarande världens vis. Ni följde härskaren över luftens rike. Ni lät er ledas av försten över luftens rike, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens barn. Anden som nu är verksam i olydnadens barn. Detta öppnade upp en hel dimension av mänsklig liv. Som vi nu förstår att det finns en luftens rike. I andliga sfären följer ett rike, ett organiserat regeringssystem i luften. Och vi på jorden som vandrar i överträdelser och synder, denna världens vägar och luftens rikes vägar. Den ande som nu verkar hos dem som är olydiga. Detta som fick kraft och som släpptes loss på oss när människan inte lydde Gud. Här är ett annat skriftställe. Det finns i Efesierbrevet 6:12. Det står att vår kamp, den kamp vi har, är inte mot kött och blod. Men vi kämpar mot härskarna,
mot myndigheterna, mot krafterna i denna mörka värld och mot ondskas andliga krafter i de himmelska rikena. Det är det igen. Och det här skriftstället ger oss det organiserade onda systemet som finns runt omkring oss. Härskare, auktoriteter, makter i denna mörka värld. Andliga onda krafter i det himmelska luftens rike. Så det här är två områden av en negativ andlig miljö som släpptes lös över oss för att människan inte lydde Gud och bröt gränserna. Nummer ett, inre korruption uppstod inifrån människans hjärta. Men nummer två, ett system av ondska i andliga sfären bemyndigades över oss och släpptes lös. Och vi lever mitt i detta system av ondska som bryter ut inifrån och även förtrycket av andar som lever i luftens rike. Det är det mänskliga livets struktur. I Efesierbrevet 6 och 11 till exempel är detta vad vi får höra. Ta på dig Guds fulla rustning. Och folk tog på sig rustning för att försvara sig. Ni tar på er rustning för att göra två saker. En, för att ni ska kunna slåss framgångsrikt, och två, för att försvara dig själv. Ta på dig hela Guds rustning så att du kan ta ställning mot djävulens lömska angrepp. Det ordet angrepp betyder hans anordningar, hans knep, hans fängelser eller hans förföljelser. Så det system i luftens rike har system, har planer, anordningar, det lurar dig, det vill fånga dig, det förför dig. Det sätter saker runt dig för att du ska få falla. Att förföra dig, att bryta dig, att förstöra ditt liv. Och han säger, ta på dig Guds rustning, försvara dig så du kan ta ställning mot och motstå. Och ordet ta ställning betyder motstå och övervinna. Du kan motstå och övervinna djävulens planer, hans knep, hans innefångningar och hans förföljelse. Dessa verser berättar för oss att vi har en omgivning om en helt osynlig system av mörker som förstör och förföra oss och allt gott i våra liv. Och det var olydnaden mot Gud släpptes loss över oss. Så det här är situationen. Det här är vår situation. Människan har svikit Guds förväntningar och har fallit djupt in i ett tillstånd eller ett syndens tillstånd. Människorna, de mänskliga tillståndet har svikit Guds förväntningar och har fallit djupt in i ett tillstånd av synd. Hur är situationen? Människan har ingen sätt att hjälpa eller befria sig själv. Han har inget sätt att få sig själv tillbaka till återvända till ett tillstånd av acceptans inför Gud. Med andra ord, han är förlorad. Han är förlorad. Människan utan Gud är förlorad. Han har inget sätt att hjälpa sig själv eller befria sig själv. Allt den kan göra är att slåss, slita, förtryckas av systemet i luftens rike. Hur är situationen? Mörka krafter har släppts loss i den himmelska rikena. Och det har för avsikt att förstöra människan och inte tillåta någon återgång till en relation med Gud. Det är vår situation. Hur är situationen? Människans hjärta, människans kärna är förorenad och vägen tillbaka till Gud är stängd. Och människan kan inte finna vägen. Det är den situationen mänskligheten befinner sig in i just nu. I situationen träder en hjälte in. In i denna hjälte. Och hjälten är Jesus Kristus. Vi tittade på situationen, vi tittade på dess uppkomst, hur den började. Vi tittade på vad som startade det. Vi tittade på människans tillstånd på jorden. Och in i hopplösheten i situationen träder in en hjälte in. Och denna hjälte är Jesus Kristus. Gud själv sänder Jesus till världen. Han är tänkt av den heliga ande i livmodern hos en jungfru kvinna som kallas Maria. Det är ett mirakulöst sak.
Jorden firar hans bokstavliga fysiska födelse varje år i en festival som kallas jul eller Christmas eller Christmas. Det kommer från Kristus. Han föddes i Betlehem i Mellanöstern i ett stall, i en fattigdom, i en familj. Han blev formad i en jungfrus livmoder. Hon heter Maria. Han är från himlen, men han är född på jorden. Det är väldigt viktigt. Han är himmelsänd, men han är inte sänd av jorden. Han är himmelsänd, men han är jordfödd. I honom finns för första gången ett perfekt möte mellan himmelsrenhet och rättfärdighet, med mänsklig dödlighet och jordens tidsbaserad liv. Han är mötesplatsen för system som aldrig skulle kunna komma ihop. Himmelsänd, men jordfödd. Det här är mysteriet av Jesus Kristus. I honom finns för första gången en perfekt möte mellan himmelens renhet och rättfärdighet med mänsklig dödlighet och jordens tidsbaserade liv. Han är ett med Gud och han är av Gud. Han är Guds son. Detta är Gud. När han sänder Jesus och uttrycker sin kärlek till oss i Johannesbrevet 4:9, vers 9 säger: så uppenbarades Guds kärlek hos oss. Han sände sin enda son till världen för att vi skulle få liv genom honom. Det är väldigt tydligt. Väldigt tydligt. När man tittar på sakerna steg för steg. När du tittar på den katastrofen som drabbade oss, som vi orsakade genom olydnad, representerade vi i den första mannen Adam. Vi ser vad det släpptes, korruptionen släpptes lös i människans hjärta. Du behöver inte lära barnen att ljuga. Du måste lära dem att tala sanning. Vi kommer från livmodern med korruption på insidan av oss. Du måste lära dem att vara hedervärdiga. Du måste lära dem att vara ärliga. Du måste lära dem säga sanningen. Det släppte lös korruption i människans hjärta, men det bemyndigades ett mörkt osynligt rike vars mål är att förstöra och plåga oss. Och vi kan inte hjälpa oss själva. En stor hjälte kommer från himlen. Han född som en odödlig, eller dödlig ur en kvinnas livmoder. Men han är inte från jorden. Han är sänd från himlen. Han är jordfödd. Och genom att göra detta uttrycker Gud i sin kärlek till oss. Guds kärlek manifesterades, eller öppnades, uppenbarades, gjordes tydlig för oss alla. Det är innebörden av ordet manifesterad. Gud gjorde sin kärlek tydlig för alla för att varje människa skulle veta att deras skapare faktiskt älskar dem. I detta manifesterades Guds kärlek. Gud sände sin enfödde son till denna värld av en anledning, för att vi skulle kunna leva genom honom. Inte dö, utan leva. Inte vara hopplösa, men ha hopp. Har inga svar, men har en lösning. Inte besegras, men kommer till seger. Han är Jesus. Inte bara en god man. Han är god, men han är inte bara en god man. Han är helig, men han är inte bara en helig man. Han anlände till jorden med ett uppdrag eller mission, och uppdraget gavs till honom genom hans fader. Uppdraget är att bryta syndens kraft som drabbade alla människor, att bryta den makten. Syndens kraft som får människor att luta sig mot orätt och att göra onda saker. Han kom för att bryta syndens kraft som drabbade alla människor. Han kom för att erbjuda oss frälsning till alla som var förlorade. Frälsning är en frälsande nåd till alla som var förlorade och på väg till domen och helvete. Och därmed återföra oss till ett tillstånd av acceptans inför Gud. Han kom för att förse människan med försäkran om en evig framtid och en garanti för livet efter döden. Han kommer hit med ett uppdrag, mission,
Och det uppdraget lever fortfarande på jorden. Det uppdraget utförs fortfarande. Den missionen berörde mitt liv för 48 år sedan. Detta uppdrag när jag gick in i kyrkan och kände inte honom. Och gick fel i en fel riktning, men han öppnade en dörr. Det var därför han kommer. I Lukas 19 och vers 10 säger, står det detta. Mycket viktig skriftställe. För människosonen har kommit för att söka upp och rädda det som var förlorat. Att söka betyder att söka efter. Att söka efter dig. Att leta efter dig. För att spåra dig. För att skapa möjligheter för dig att bli frälst. Människosonen kom för att söka och frälsa de som är förlorade. Att söka efter dig och att hitta dig. Han skapar möjligheter. Möjligheten kan vara en vän som du pratar med. Möjligheten kan vara en del människor som har funnit Jesus i sjukdomen. Att eftersom de var sjuka, de vände sig till Gud. Eller så hade vissa människor lett dem till Gud. Människosonen kom för att söka och frälsa de som var förlorade. Han kom för att söka efter dig och för att hitta dig. Alla ni som sitter här idag som har lärt känna Gud. Han sökte efter dig, spårade dig i dina omständigheter, i dina livshändelser. Genom negativa och positiva omständigheter. Genom välsignelser och svårigheter. Allt skapat av honom för att föra dig till det ögonblick av klarhet och beslut. Han kom för att söka dig och finna dig. Gud vill finna oss. Han kom också för att rädda oss från undergång och för att ge oss en framtid. Människosonen kom för att söka och frälsa de som är förlorade. I Lukas 15, 3-7. Jag vill läsa detta eftersom det börjar med att Jesus berättade denna liknelse för dem. Så låt oss gå tillbaka i tiden och låt oss sitta där Jesus talade. Och Jesus berättar en historia för dem. Och vi vill höra denna historia som Jesus berättade för dessa lärjungar och människor som sitter runt omkring honom. Så Jesus berättade den här historien och han sa så. Om någon av er har 100 får och förlorade ett, lämnar han då inte de 99 i öknen och går och söker efter de förlorade tills han hittar det? Vilket vackert uttalande. Kommer han inte att söka tills han hittar? Kommer han inte söka efter dig tills han hittar dig? Vi hör Guds beslutsamhet att komma in i ditt liv och göra en god väg till dig. Vers 5. Och när han har funnit det fåret blir han glad och lägger det på sina axlar. Han stöder det. Han plockar upp det fåret på sina axlar. Han lägger fåret på sina axlar. Han tar fåret tillbaka till säkerhet. Hans gudomliga kraft som nu arbetar för din räkning för att ta dig där du borde vara. När han har hittat funnit den kommer han med glädje att bära den hem på sina axlar. När sen han kommer hem och sa till grannarna, gläd er med mig, jag har funnit mitt får. På samma sätt blir det större glädje i himlen över en enda syndare som omvänder sig än över 99 rättfärdiga som inte behöver omvända sig. Det här Jesus som berättar historien. Vilket ger oss en inblick i Guds hjärta vad som verkligen tar plats. På samma sätt finns det mer glädje i himlen över en förlorad syndare som omvänder sig och återgår till Gud. Över 99 andra som är rättfärdiga och inte som behöver omvända sig. Den berättar om glädjen som bryter ut i osynliga riket i himlen när någon omvänder sig till Gud. För var och en av oss som sitter här och har känt Gud, det fanns ett ögonblick där glädjen bröt ut i himlen över ditt liv. Kanske du inte är medveten om tiden. Men när vi överlämnade vårt liv till Jesus Kristus fanns det glädje i övre sfären.
mer än 99 som är rättfärdiga och inte har omvänt sig. Detta är hjärtat och naturen hos den Gud som skapade oss. Sen berättade Jesus en annan historia i Lukas 15:8-10. Han säger: eller om en kvinna har 10 silvermynt och tappar bort ett av dem, tänder hon då inte en lampa och sopar hela huset och letar överallt tills hon hittar det? Sopa hela huset och sök noga tills hon hittar det. Om du känner, lyssna på min röst just nu och känner en känsla av att du dras till Gud eller en känsla av övertygelse som stiger in i ditt hjärta, måste du förstå, han tänder en lampa och sveper hela huset, att Gud har sökt noggrant för att föra dig in i det ögonblicket. Och när han hittade det samlar hon vänner och kvinnor och säger: gläd er med mig, jag har hittat mitt mynt som jag hade tappat bort. Med samma ord, på samma sätt, använd denna princip för ditt liv. På samma sätt säger jag er, glädje sig Gud och Guds änglar över en enda syndare som omvänder sig. Två berättelser som båda indikerar något mycket betydelsefullt. Att Guds glädje, firandet av Gud i himlen, faller över livet på den som omvänder sig och kommer till Herren. Nåväl, låt oss titta på uppdragets operation. Vi har sett vad Jesus uppdrag är, och hans uppdrag är att söka och rädda de som är förlorade. Hans uppdrag är att söka noggrant. Hans uppdrag är att sopa hela huset. Hans uppdrag är att spåra alla omständigheter i ditt liv. Det är att möta dig vid en förutbestämd tidpunkt när han kommer öppna dörr för dig. Jag ber för dig när du lyssnar till min röst någonstans på jorden att idag är det ögonblick. Det ögonblicket, det ordinerade ögonblicket att du lyssnar på min röst och du hör i ditt hjärta övertygelsen om verkligheten att Gud har kommit in i ditt liv och att han öppnar en dörr. Att han har svept huset. Han har sökt igenom alla omständigheter. Han har hittat dig. Han vill lyfta upp dig på sina axlar och ta dig tillbaka med glädje till en plats av trygghet. Låt oss titta på uppdragets operation. Johannes 1:28-29. När vi följer den genom skrifterna. Det möte ägde rum i Betania. Betania är en by eller en stad där det är ett område öster om Jordanfloden där Jesus, Johannes döpte. Så Johannes döparen döpte människor i den floden. Och nästa dag såg Johannes Jesus. Jesus är på väg att påbörja sin mission, uppdrag på jorden. Johannes är föregångaren som kom före honom för att öppna en väg. Nästa dag såg Johannes Jesus komma emot honom när han gick upp för gatan. Och Johannes såg någonting som var jättebetydelsefullt och mycket viktigt. Jag vill att du höra det mycket noggrant. Johannes säger: det här är Guds lam som tar bort världens synd. Det är så han beskriver Jesus. Han kallar honom Guds lam som tar bort världens synd. Nu när Johannes säger det talar han till judiska människor som har en historia av att interagera med Gud rakt igenom Gamla testamentet. Deras historia går tillbaka till Mose. Och genom att säga det utlöser Johannes något på jorden. För att det uttalandet tar oss tillbaka till Mose och hans kamp för att leda Guds folk ut ur Egypten på faraos tid. Fruktansvärda plågor faller från himlen när Gud bryter kraften i ett imperium. Och sen sänder något otroligt som händer.
Låt oss läsa om det i andra Moseboken 12, vers 21-23. Vi letar efter en princip här i en berättelse som ägde rum för länge sedan. Mose kallade samman alla de äldste i Israel och sa: gå och hämta varsitt lamm åt era familjer och slakta det som påskoffer, påsklammet. Det kommer att bli på natten den sista fruktansvärda plågan som kommer över Egypten. Dödens ängel kommer att komma ner till jorden, och den förstfödde i varje hushåll kommer att dö den natten. Den förstfödde av alla hjortar och på fälten, av varje ko, kommer att dö den natten. Kommer att bli en plåga vars lika aldrig har setts på jorden tidigare. Det kommer. I slutet av den plågan kommer faraon, som var härskare över den forntida Egypten, att släppa loss alla sina slavar. Och Gud kommer att ta dessa människor under Moses hand och ta dem ut på en resa mot det utlovade landet. Alla detta är bara en princip eller ett mönster för vad vi är idag. Och Mose mitt i allt detta kallar in Israelitans äldre och säger: lyssna, här är vad jag vill att ni ska göra. Hitta ett lamm, för han kallar det påsklammet. Och han ger några instruktioner vad de ska göra i vers 22. Ta sen en knipa isop. Isopskälk är en skälk som en buske. Och doppa in det i skålen och med blod. Och stryk det på blodet på tvärbjälken och både dörrportarna. Tvärbjälken är dörrens tvärstycke. Dörrstolparna är de som kommer ner från sidorna. Stryk lite över blodet på tvärbjälken och båda dörrpålarna. Stanna inne i huset innanför blodmärket på tvärbjälken och dörrposterna. Vers 23. Herren ska gå fram genom landet och hemsöka egyptierna. Men när han ser blodet på tvärbjälken och på både dörrposterna ska han gå förbi dörren och inte låta förgöraren gå in i era hus för att döda er. Det är berättelsen om påsklammet. Det är en berättelse om befrielse i en tid av fara. Det är en berättelse om Guds beskydd eller Guds frälsning i en tid då livet faller sönder. I en tid då katastrofen kommer över jorden. Dessa människor är i sina hus och de hålls säkra. Katastrofen passerar förbi dem. Varför? Därför att de dödade påsklammet och de tillämpade detta lammets liv över deras dörrar, eftersom livet finns i blodet. Och de la lammets liv och målade blodet på sina tvärbjälken och på sina dörrposter. Det är historien. Det är vad Johannes syftar på när han säger: se Guds lamm av Gud. Senare ser vi aposteln Paulus skriva om Jesus, och det här är vad han säger i första Korintherbrevet 5 och vers 7. Han säger: ja, Kristus, det vill säga Jesus Kristus, vårt påsklamm, han offrades för oss. Vårt påsklamm offrades för oss. Ja, Kristus, vårt Guds lamm, vårt påsklamm offrades för oss. Och när hans blod eller hans liv appliceras på tvärbjälken och dörrposterna i ditt liv, då katastrof, överträdelse, död, fiendens makt passerar bara förbi dig och du hålls säker. Så länge du stannar inne i frälsningens valv i Kristus, vårt påsklamm. Kristus. När Jesus dog på korset på Golgata kullen och gav upp sitt liv för oss, precis som påsklammet, offrades hans blod som representerade hans liv.
offrade han till Gud för våra vägnar. 3 dagar senare uppväcktes han från de döda av Gud. Vilket visar att döden har förlorat sin kraft att fängsla oss i evighet. Denna aktiverade en massiv transaktion för att gynna oss. Detta är uppdragets operation. Han kom för att söka och frälsa det som har varit förlorat. Han är vårt påsklamm. Han offrade sitt liv på korset på Golgata. Hans blod utgöts. Hans kropp spikades. Hans blod rann ut. Och det blodet var ett offer till Gud. Och detta offer gjordes för oss. För att ge oss en möjlighet och ett hopp. Och det aktiverade ett massiv transaktion. 3 dagar efter han dog kom han tillbaka till livet och visade sig själv till människor att han är nu uppstånden, att döden inte längre har slutlig makt över den mänskliga erfarenheten, att vi kunde dö och fortfarande gå in i livet. Ja, Johannes, 1 Johannesbrevet 1:7. Johannes 1:7 står det så: om vi vandrar i ljuset så som han är i ljuset, har vi gemenskap med varandra. Och Jesus blod, eller Jesus liv, hans sons, renar oss från all synd. Jesus blod som representerar hans liv. Guds son renar oss, eller rengör oss, eller befriar oss från all synd. Låt oss titta på operationerna. Denna transaktion av befrielse, av rensning, av rengöring och frälsning aktiveras av en trosförkunnelse, deklaration som måste komma från våra läppar. Så här aktiveras det. Han gjorde jobbet. Han dog på korset. Hans blod offrades. Men det måste aktiveras och göras verkligt. Och det aktiveras av en trosförkunnelse, deklaration som kommer från våra egna läppar. Och vi ser det i Romarbrevet 10:9-10. Paulus säger så: om du förkunnar med din mun att Jesus är Herren, och du tror i ditt hjärta, 2 saker. I ditt hjärta som en gång var korrupterad, nu tror du. Detta tar bort korruptionen, detta rensar insidan. Om du tror i ditt hjärta och förkunnar med din mun att Gud uppväckte honom från de döda, du ska bli frälst. Att Gud uppväckte honom från de döda. Att han är frälsaren. Att han offrade sitt liv. Att han inte är död. Han lever. Om du förkunnar det med din mun och tror med det i ditt hjärta, aktiveras en mystisk andlig transaktion. Ty det är med ditt hjärta som du tror och är rättfärdiggjord. Och det är med din mun som du bekänner och förkunnar din tro. Och du är frälst. Det är precis där. Om du tror med ditt hjärta och förkunnar med din mun, aktiverar du något. Frälsning. Befriad. Tillbaka till gemenskap med Gud. Dörrar öppnas för dig för en livsresa framåt i Gud. För att möta omständigheterna, de händelser som Gud ordinerat för ditt liv. Välsignelser och favör framför dig. Gud öppnar dörrar som var stängda. Om du förkunnar med din mun att Jesus Herre har väckts från de döda och tror med ditt hjärta, då kommer du bli frälst. Och ni som lyssnar på mig, ni kommer ihåg det. Det ögonblicket när du trodde och proklamerade detta. Det är med ditt hjärta som du tror. Och det är inre arbete med övertygelse som äger rum i ditt hjärta. Och du är rättfärdiggjord då. Men det är med din mun som du bekänner din tro som finns i ditt hjärta. Och du är frälst.
Så vi är räddade från syndens makt och styre. Det är vad vi är frälsta från. Syndens makt och missgärningens styre. Syndens styre. Böjelsens makt. Att bli böjd. Av styret av att vara förvriden. Makten över att alltid göra saker som är fel och ångra dig över. Vi befriade från det syndens makt och styre och kontroll. Vi är räddade från djävulens kraft att förstöra oss och allt i våra liv. För att se till att vår framtid är frustration och smärta och ånger. Vi är befriade från det. Från djävulens makt att förstöra oss och allt i våra liv. Men vi är också frälsta från det eviga helvetet. Vi är frälsta från fördömelse och vi är frälsta från straff från Gud. Men vad får vi mer? Vi får kraften att leva ett rättfärdigt liv som till fullo behagar Gud. Kraften att göra det. Guds inre styrka, kraft och hjälp att leva ett rättfärdigt liv. Ett liv som Gud är nöjd med. Vi får försäkran om att döden inte är slutet för oss. Att efter döden är skönheten i ett evigt liv i Guds närhet. Vi får den försäkran, den garantin, den kunskapen att den dag du andas ditt sista andetag, att du inte kommer att förlora medvetandet. Att så fort du slutar andas in det här livet på den här jorden, du kommer in i ett större och mer evigt liv eftersom Jesus uppstod från de döda och han är vår Herre och vår frälsare. Vad får vi? Också, vi tar emot kraften, vi får förmånen, vi får Guds resurser riktade mot oss i det här livet. Här, varje dag när vi vandrar genom det här livet. Går igenom svårigheter som kan möta oss. Går igenom val som vi måste göra. Går igenom alla de frågor som är en del av mortaliteten i liv. Men genom att göra det får vi Guds kraft och favör av Gud. Välsignelse av Gud. Gudomliga resurser som kommer mot oss, riktade mot oss i det här livet. Som ett sökljus från himlen lyser ner över dig. För att nu har du hittats. Du är inte längre förlorad. Nu är du i ljuset. Du är inte längre i mörkret. Och Gud, med tiden när vi vandrar med honom, skiftar ditt liv och för dig i en plats där du behagar Gud. Det är vad Gud, eller vad vi har fått från Gud. Frälsningens transaktion. Frälsningens transaktion är ögonblicklig. Vi tittade på katastrofen som tog över oss. Vi tittade på vad det producerade i hjärtats korruption, i bemyndighet. Av mörkt system som förtryckte oss och misshandlade oss. Vi tittade på en hjälte som är himmelsänt men född på jorden. Vi tittade på hans mission och uppdrag som var enkel att bara söka och frälsa de som är förlorade. Han tittade och letade efter oss och han hittade oss. La oss över sina axlar och tillbaka till en plats av trygghet. Vi tittade på hur han, den här kvinnan som letade efter sin mynt och hon hittade och sopade hela sitt hus tills hon hittade den. Hon sökte noga efter den. Vi ser Guds hjärta spårar oss och tar oss till en plats av frälsning. Vi såg kraften av påsklammet Jesus Kristus offrar hans blod så att vi kunde befrias. Så att vi skulle kunna bli utsläppta, så vi kunde bli frälsta, så vi kunde bli förnyade. Transaktionen är ögonblicklig. Den tar inte lång tid, det är omedelbart. Så fort du tror och förkunnar med din mun, något mystiskt och andligt händer. Det är ögonblicklig. Transaktionen är nu.
Det händer nu när du konfronterar Gud, just nu, just här, i denna ögonblick, var du den är och sitter i ditt hus eller lyssnar på mig på flygplanet, i bilen, går på gatan, var du än är för någonstans, oavsett din tillstånd, är det nu. Och denna transaktion är tillgänglig för alla. Det är skönheten av det. Det är inte klassbaserat eller utbildningsbaserat. Det är inte etnisk baserat eller baserat på nation. Vilken person, vad som helst, oavsett vem du är, var du kommer ifrån, vad det är ditt förflutna, vad du har gjort tidigare, har ingen betydelse. Livet börjar vid transaktionens ögonblick. Det är då allt görs nytt. Allt det förflutna tvättas bort och glöms bort av Gud. Och du börjar om igen. Det är därför vi säger, för att ta emot Jesus är du född på nytt. Det betyder att du börjar från det ögonblick du gör denna transaktion. Att du tror i ditt hjärta och förkunnar med din mun. Allt som är negativitet, allt som har präglat ditt liv försvinner i Guds ögon. Och han börjar fräscht och på nytt och säger: från denna dag är detta början på mitt liv i ditt liv med dig. När du står inför Gud för en dom kommer han inte att hänvisa dig till vad du gjort för 20 år sedan. Han kommer att börja från den punkt där du träffade honom. Där var det börjar. Vilken stor förnyande möjlighet är det att vandra fräscht med Gud. Transaktionen är ögonblicklig. Transaktionen är nu. Transaktionen är tillgänglig för alla. Vi alla kan bli frälsta på ett ögonblick och förflyttas från död till liv genom Guds kraft. Det här är mina sista ord. Gud är verklig. Gud existerar. Han är verklig. Frälsningen genom Jesus Kristus är verklig. Kraften som förvandlar oss för att leva ett rättfärdigt liv är verkligt. Ingen inbildande. Det kommer att stödja dig. Det kommer att manifestera sig som verklighet i ditt liv. Den kommer att förvandla dig och allt omkring dig. Den är tillgänglig just nu. Frälsningens kraft är nu tillgänglig för oss alla i denna trasiga värld. Världen håller på att falla isär. Människans hjärta har ruttnat. Det kommer inte att förbättras. Vi kommer att fortsätta att plågas av kontinuerliga rapporter om katastrofer, om krig, om sammanbrott, om grymhet och ondska. Det kommer inte att upphöra förrän slutet kommer och Jesus återvänder för dem som tror på honom. Men mitt i detta finns denna stora lysande möjlighet till återlösning och frälsning. Och många av er som sitter här och lyssnar på mig idag. Jag vet att ni i era hjärtan säger: yes, ja, jag har bevisat att det är sant. Jag är ett bokstavligt bevis på frälsningens sanning. Och på det faktum att Gud kan ta ett liv och han kan föra sin vilja och sitt syfte genom ett liv och få dig att gå inuti hans gudomliga favör och hans gudomliga välsignelse alla i dina dagar i ditt liv. Låt oss nu be. Be för alla som lyssnar på mig. Fader, kom ner med din styrka och kraft genom den orden som jag har talat. Ord av liv. Ord av hopp. Sanningens ord. Och ord. Och genom din heliga andens kraft övertyga hjärtan. Hjärtan. Så att de kan resa sig. Låt ljuset lysa in i hjärtans mörker idag. Låt Guds ljus komma fram in i oss. I Jesu namn. I Jesu namn.
Så du har lyssnat till denna delning och du kan ha blivit övertygad av den heliga anden för ditt behov att ge ditt hjärta till Herren Jesus och att låta honom ge säkerhet och omvandling till ditt liv. Om du vill gå vidare, stäng då dina ögon, låt ditt hjärta vara stilla och upprepa denna korta bön efter mig. Herre Jesus, jag tror att du dog och gav ditt liv för mig. Jag tror att du uppstod från de döda för att ge mig ett försäkran om evigt liv. Jag tar emot dig nu som min Herre och min frälsare. Rena mig från mitt tillstånd av synd och ge mig ett helt nytt liv idag i dig. Tack för att du gav mig frälsning. Tack för att du gör mitt liv rätt med Gud. Så jag vill ge dig några fyra steg som är viktiga. Nu när du har gett ditt liv till Jesus Kristus vill jag ge dig fyra väsentliga omedelbara steg som jag vill att du ska göra nu. Nummer ett, ring någon som du vet är en bra troende på Kristus och dela med dig av vad du har gjort. Denna bekännelse till andra om din nya frälsning är väldigt viktigt. Nummer två, skaffa dig en modern version av Bibeln. Be om råd om du behöver hjälp. Börja upptäcka Jesus genom att börja läsa evangelierna. Men jag föreslår att du börjar med Markus evangeliet, Markus bok. Och läs för att försöka ta reda på vem Jesus egentligen var, vad Jesus säger, vilka var hans livslärdomar och hans normer. Lär känna Jesus från Guds ord. Nummer tre. Börja omedelbart gå till en stabil, god kvalitets bibeltroende kyrka där rättfärdighet och en god livsstil. Dessa saker upprätthålls starkt. Så gör det. Få råd från dina troende vänner, dina pånyttfödda vänner om det behövs. Men gå till en bra kyrka. Om du kyrkan som du hittar inte passar dig, hitta en annan. Men se till att du är bekväm med normerna, värderingarna, församlingen och undervisningen och livsstilen i den församlingen. Det är också jätteviktigt. Nummer fyra, jag vill att du ska börja prata med Gud eller att du ska börja be. Prata med Gud är att du ska dela ditt liv, både goda och dåliga sakerna, med en kärleksfull och omtänksam förälder. Kom ihåg att Gud nu är din himmelska fader och han vill att du ska vara medveten om hans närvaro nu i ditt liv. Så gör dessa fyra omedelbara sakerna och du kan till och med gå framåt och lyssna på hela undervisningen igen. Så du kan bli förstärkt och uppmuntrad när du går framåt. Framtiden är nu öppen för er i Gud. Gå framåt och bli mäktigt välsignade. Gud välsigne er.